del här. Vet du att det här är 3 tavlor under? Ja, ja. Som jag har målat ovanpå. Ja. Och målat ovanpå och målat ovanpå, va? Ja. Och det är akryl faktiskt. Akryl, ja. Det är med akryl, ja. Mycket fint. Mycket fint. Ja, men det ska rinna. Jag vet. Nej, jag vet. Om du ska göra bara den. Så ska du, det, ja. Du ska jag göra. Ja. Analysera färg. Använd din teknik. Det ska jag göra bra. Varför du göra här fint? Men det ska vara så. Det ska vara ögon här från lejonen. Det ska vara okay. Mörkt. Tycker det är okej? Din kompis jag delar och jag gör gul färg på den del. Den är svår. Vad har du använt här? Är det som ett band? Metall. För att så ser man någonting nytt. Ja. Ja, man tittar och så ser man, oj, ja men där är ju någonting. Ja, ja, och där hade ju någonting mer, va? Och det är det jag tycker är intressant när du tittar på en tavla eller på ett konstverk. När du ser fler saker. Dörrmålare. Du är assistent bara. Assistent. Ja, precis. Ja, ja. Det Är det en kolteckning? Ja, det är en kolteckning. Känner jag inte så att det handlar om det? Nej, det är inte det. Är det någonting? Ja. Det är bara en block. Det är bra. Ja, så.
Ja, jag gjuter i betong. Ja, betong. I olika pigmenterad betong i olika strukturer och färger. Ja, fina saker. Jättefin. Musik. Det är ju akrylteknik. Ja. Och bara två färger. Typ på så vitt. Mm. Spelat lite med skuggor och men en spegel är det väldigt intressant. Jag tycker det är spännande. Här behöver jag inte göra två skor, ser du, utan det blir ett par. Så att jag blev nöjd sen. Yeah.
Thank you.